Avoid the Hellespire. Det var jag, men... Vad som än händer. Jag tror i alla fall att du och David kommer att bli fantastiska föräldrar. Jag tänkte att vi kunde bara fly iväg ett litet tag och spendera tid med varandra. Hej på dig. Är du fin då? Din tjej är jävligt fin också. Sätta dig, Boris! Och hålla upp där uppe. Nattkylan är ingen lek. Stockis! Lugn, gubben. David. Hallå? Älskling, den är på dig. Sluta! Sluta! Okej, vi får fusa härifrån. Spring! Vad fan? Nadja! Spring! Vi har inte gjort någonting. Jag är så fruktansvärd.